Men så fanns det en mindre känd men dock viktig kapellmästare uppe i Stockholm som hette Miff Görling. Och han skrev nästa melodi och arrade nästa låt också. Ja, de är lika bra att tala klarspråk. De var ju rätt törstiga de här farbröderna som höll på första generationen. Och jag har gjort ganska mycket intervjuer med dem och suttit och bläddrat i fotoalbum tillsammans med de här som var aktiva på 20-talet. Och det hände att man kunde sitta och titta på bilder då och säga, ja, det där är plöplösen. Han dog ju en naturlig död, så han söp ihjäl sig. Och det var den där jargongen. Men det var nog verklighet också. Och just Miff Görling, han tillskrivs väldigt många sådana där historier, ungefär som Bellman. Så har man hört någonting lustigt så säger man, har du hört när Miff gjorde det och det? Det är bland annat när han gick till doktorn. Och så frågade doktorn Miff, dricker herr Görling? Nej tack, sa han, jag ska spela ikväll. Till exempel. Och det sägs så, det måste ju vara hans fru som har berättat det. Hon sa att jag visste inte att min man drack förrän han kom hem nykter en dag. Ja, det går på i den där stilen. Han skriver i alla fall straighta melodier. Det här heter Mifologi. Han har döpt den efter sig själv. Mycket dansant, och ni ska dansa ett stycke här så jag går in i puben och dansa. Mifologi. Thank you.